Men du och alla andra ska sitta kvar nu och lyssna på en person som kommer hit och som kom hit också för 3 år sedan. Och då väckte han väldigt mycket känslor och fick väldigt många mejl. Och det är Linus Törnblad. Linus Törnblad som var ett av våra största idrottshopp. Han hoppade 1,5 meter högre än sig själv och var Stefan Holms kronprins kan man säga. Och det stod väldigt många och höga förväntningar på honom. Men en dag så tog det bara stopp. Och frågan är vad det var egentligen som hände och hur det kändes. Det är alltså, de här bilderna är från 2010 och ett år senare så var alltså Linus här i programmet. Och nu är du tillbaka igen. Hur känns det att se de där bilderna? Det känns blandat, men det känns väldigt... Det är roligt att se där. Men just den som du visade där senast var faktiskt sista gången jag gjorde en tävling. Ja. Och du var missnöjd med resultatet. Du kom bara 4. Ja, precis. Det var precis faktiskt där det bägaren rann över. För jag fick en bristning. Min framsida gick sönder på låret. Jag kunde inte fullfölja. Hamna på en fjärde plats och när jag gick ut därifrån så kände jag en känsla som jag aldrig hade känt innan. Och just det här med tappade suget. Och jag var helt urlakad. Jag hade liksom ingen energi. Ingen... Du sa det var blandade känslor. Är det sorg också över att det här är ju någonting du hade velat fortsätta med? Ja, absolut. Jag hade tänkt... jag hade som mål att göra 5 OS. Och då hade det blivit att jag var 35. Så det har blivit 4 år till. Men jag fick sluta när jag var 25. Mm. Så det är lite kort. Det blev ett helt annat liv kan man säga. För efter det här, och för du kom ju till mig då ett år senare tror jag bara var. Och du berättade din historia. Du fick väldigt många hörde av sig. Och kände så starkt med dig. För det var precis som att du bara var tvungen att stanna hemma i princip. Ja, precis. De som har levt nära mig i min omgivning vet att jag är en person som alltid har pushat mig. Jag har alltid gått och tränat. Oavsett om jag har varit sjuk, skadad. Jag har hoppat en VM-final med 3 frakturer i höften. Det har aldrig varit något som har stoppat mig från att gå upp ur sängen. Helt plötsligt när jag kom hem från det här Europamästerskapet så kunde jag inte ta mig ur sängen. Jag var inte utanför min lägenhet på 3 veckor kanske. För jag insåg att jag måste vara tvungen att handla mat. Du, om jag får stoppa dig lite, Linus. Vi har ett klipp från när du var här. Och du använder nästan som en metafor en bönburk. Ja. Som fick dig att inse hur länge sedan du hade varit ute och handlat. Man vet om när man tar den här gamla vita bönorna, burken som är längst in som man köpte när man flyttade in. För att det är bra att ha. När man öppnar den, då vet man att då är det jäkligt illa. För då har man... När man inte har varit ute på 3 veckor från lägenheten för att du inte klarar av att gå ut. Att du inte orkar gå och handla. När du äter den så vet du att då är det inte normalt. Mm. Och när man ser dig där och när man ser dig nu så syns det inte utanpå. Nej. Och det är väl det svåra kan jag tänka mig också. Precis. Både för omgivningen och för en själv på många sätt. Jag minns jag gick till min första... psykiater och jag kände att jag blev dåligt bemött för att hon tyckte inte jag såg sjuk ut och jag kände som att liksom hade jag gått dit och inte duschat och inte rakat mig eller fixat frisyren så hade jag fått ett helt annat bemötande, men när jag såg fräsch ut och så är det ingen som tror att man är sjuk, men jag kände bara att det fanns ingen trovärdighet där och när man inte är ute på flera veckor och ibland månader. Jag sov mer eller mindre i ett halvår. Du sov i ett halvår? Men var gång jag gick ut eller gjorde någonting så samlar man kraft och energi. Och försöker se glad ut. Man utstrålar alltid att man vill se ut och må bra. Det var sitt gamla jag. Precis. Men du, det finns mycket sorg i den här berättelsen också. För det var ju... ett liv som du hade drömt om och som du stod på tröskeln till eller hade redan börjat. Ja, precis. Nej, för det första tog det mig nästan 2 år innan jag insåg vad som hade hänt. Varför det hade hänt och hur jag kunde påverka det åt olika håll. Så det tog extremt lång tid att acceptera och det tog lång tid för mig att acceptera att för att komma tillbaka till ett så vanligt liv som möjligt och må
så okej som möjligt. Det handlar bara om att inte må dåligt. Så var jag tvungen att lämna det då jag älskar mest och det jag hade liksom planerat att göra i 10 år till. Någonting som, eller en av de bästa sakerna som hade hänt mig i mitt liv var att vara med om alla saker som jag var med inom höjdhoppet. Och jag kunde inte förstå hur någonting som jag älskade och mitt liv handlade om kunde göra. Så jag hamnade i den situationen som var det värsta jag någonsin har upplevt. Att jag var 25 år. Jag kunde liksom inte läsa när det var som värst. Alltså jag förstod inte ord, jag kunde inte få bokstäver. Jag fick sitta och lära mig liksom bokstavera, få ihop meningar, lära mig innebörden av vad det står. När jag var där liksom så då var det rätt skrämmande. Hur gjorde du med människor runt omkring dig? Du hade en flickvän? Precis. Det är ju precis som de symptomen vi hör här så är ju irritation en sak att... Det sitter ju fortfarande i att när jag blir trött och sliten så blir jag väldigt lätt irriterad. Och det får ju då de nära min nuvarande sambo ta en eller annan gång. Så när jag är trött om vi gör saker ihop så är det är ju folk runt omkring en som får stötta. Jag hade tur, jag hade väldigt, väldigt bra människor runt omkring mig. Jag har samma vänner fortfarande som jag har haft i 10 år och de fanns där hela tiden. För det är också intressant att det är en sårbarhet som man inte egentligen kanske vill visa upp. Det är ju därför du går ut och ser ut som du inte har varit något fel på dig. Precis. Det är ju, när någon ringde och frågade hur jag mådde när de inte hade sett mig på ett halvår så det första jag svarade, jo men det känns bättre, jag är på väg. Det går rätt för jag vill även intala mig själv att det blir bättre. Okay. Men egentligen kände jag ju bara att nej, det är skit. Jag är liksom, jag har inte kan du beskriva det här, känslan av att du inte orkar? Vad är det då? För du stiger upp och så tänker du, nu ska jag göra saker. Vad händer? Man vaknar och det finns inget driv. Det naturliga drivet som alla föds med att gå ur sängen och gå och äta. Det, liksom, det går inte att ta sig ur sängen. Och det går inte att förklara för någon som inte har upplevt. Jag hade ingen förståelse, respekt för det. När jag växte upp, jag hade det väldigt nära mig, jag såg det på nära håll. Hade ingen respekt eller förståelse för det. Jag förstod inte. Jag tänkte, man tycker det är igen. Någon som är slapp och lat och tar dig i kragen. Ja, ta dig samman, liksom. Kom igen nu. Förrän jag själv hamnade där. Och folk i min omgivning reagerade just på det här med att jag hade aldrig backat. Jag hade alltid gått fram. Just det här hoppat med extrema smärtor och skador. Tränat med feber. Och helt plötsligt så kunde inte jag gå upp ur sängen. Liksom. Då började de nu, oj, det där är nog något. Nej, det är något som inte stämmer. Det är också så i din historia att du har inte fått särskilt mycket hjälp. Du ingick i en friidrottsrörelse, men därifrån fick du ingen hjälp. Nej, jag ingick i rätt många olika, som Friidrottsförbundet och Olympiska kommittén. Och det stora hela är med mig i Riksidrottsförbundet på något sätt och min klubb och så. Men jag fick gå min egen väg och det gjorde också att jag gjorde väldigt många misstag. Och, kan du berätta vad du gjorde för misstag? För ett år efter jag gick in i väggen då, 2010, så försökte jag comeback. Och det är nu det som har kostat mig mest därefter, för att hade jag inte bränt ut mig igen innan jag ens var 50% återhämtad så hade nu allting gått mycket fortare. Men jag såg ju bara en sak och det var att komma tillbaka till vilket pris som helst. Man isolerar sig väldigt mycket. Jag var vaken, eller jag tränade 3 timmar i veckan. Sen låg jag i min säng resten av tiden. Du gjorde en miss ser ut som i alla fall. För du ville så gärna både vara med och tjäna pengar och få den här kicken som du tycker så mycket om. Precis. Och då var du med i ett program i TV4 2014. Precis. Det stora äventyret. Vi ska titta vad som hände med dig. Vad händer? Ja, det går inte. Det går inte. Jag är helt körd. Jag är helt körd. Ja. Linus börjar tappa mer och mer och mer. Och nu ligger han bara ner och han orkar inte. Jag känner det redan i morse egentligen. Mm. Jag förstår ju själv att det kommer bli jobbigt för honom att kunna fortsätta. Vad tror du? Jag har pushat i många kilometer. Vi kollar med läkaren då.
Vad tycker du är värst? Det är att jag inte kan driva mig själv. Det finns liksom helt kvar. Mm. Starkt. Ja, men det är ju känslosamt att se, för att, att liksom vara 30 år och bara ligga så där och inte kunna göra någonting. Det är skam kanske också. Det är ju väldigt skam i det. Det är det verkligen. Men jag hade kommit in inför det här var för 2014. Fram till det så hade jag kommit ganska långt. Jag hade varit med i andra TV-program som hade varit väldigt krävande. Men det här var en extrem sak, så att vi levde ute utan mat och utan sömn i 3 dygn. Alltså, när man bara hör det så verkar det så knäppt att du just ger dig in i det. Ja, men det är lite som du sa där. Jag hamnade utanför systemet, jag fick hjälpa mig själv. All rehabilitering och vård har jag fått sköta på egen hand. Samtidigt så får jag ingen försäkringsbidrag eller någonting. Så det här var en möjlighet? Så en möjlighet att dels göra reklam för sig själv, för mig. Tjäna pengar på att göra det. När jag frågade dig nyss, innan vi startade programmet, så frågade jag hur du mår idag. Då sa du först bra, och sen så frågade jag, är du helt bra? Nej, 75% är jag tillbaka. Hur skulle du förklara hur det är? Jag ligger ungefär på, jag jobbar 50-75% i veckan, har jag liksom fått ihop det med de olika sakerna jag gör. Du föreläser bland annat? Ja, jag föreläser väldigt mycket, och just om min historia mer detaljerat, om symptom och hela vägen tillbaka och alla misstag och hur jag har kommit dit jag är idag från att inte ha kunnat läsa till exempel. Men de där 25%. Ja, precis. Det är, och jag kan motionera, som jag kallar det, 2 dagar i veckan, 2 gånger 45 minuter. Jag kan göra några sociala aktiviteter. Men jag kan liksom inte ta det där sista steget. Och lite dumdristigt så gjorde jag nu när jag hoppade in i det här äventyret. Mm. Som visserligen var en sagolik upplevelse, trots att det var det också extremt tufft. Så tänkte jag nu inte på att det där var inte 100% jag skulle prova på, utan det där var 200%. Mm. Och det får du betala ett högt pris för, för då hamnar du tillbaka igen. Så jag kommer ju tillbaka och kanske tappa 2-3 månader innan jag kommer tillbaka till samma nivå som jag var inför. Du är 31 år gammal idag. Hur ser du på framtiden? Vad har du för strategi? Det är nog min största rädsla när jag tänker framåt på att jag har svårt att se hur jag ska få ihop det, just med att jag vill hitta ett jobb. Jag tycker det kan vara skönare att göra en sak än många, men jag är i en situation där jag gör väldigt många saker. För att få ihop det till ungefär den tiden och den inkomst som jag behöver. Men det är ingen som anställer någon på 50 eller 75%, utan det är 100 eller inget. Och jag kan inte ta det, så att jag vill ju hitta något som kanske på 75%, så jag kan hitta en balans i vardagen och ha liksom det trygga runt omkring mig som jag inte har nu. Men jag håller ju på att bygga upp det, men det tar tid. Det låter tufft. Ja, men det är svårt. Det har gått från att vilja uppnå de fantastiska sakerna man kan göra i livet och vinna VM och OS och hoppa högt, till att gå till en vardag som jag gjorde därefter, att bara handla om att överleva. Men lite grann är det ju så att din stora utmaning blir väl då att kickarna finns i vardagen. Du har en ny flickvän, om jag förstått det rätt. Ja, en ny sambo. En ny sambo. Att det är de här sakerna som du måste hitta. Ja, precis. Vi håller på att hitta vår väg att gå. Det är väl mycket därigenom jag kan få hjälp och trygghet och lugn. Och läka kanske då, kan man väl säga. Ja, precis. Och vi hittar ju det som nu, vi båda älskar att resa. Mm. Och kanske därför får vi båda och jag då kickarna därigenom. Mm. Ja, det är en stark historia och lärorik historia, Linus. Jag hoppas verkligen att du får föreläsa och visa andra på att det är det här långsamma som är precis. Så svårt när man är en intensiv person. Ja, precis. Viktigt är ju det att man tror att jag trodde från början skulle gå tillbaka till samma liv. Men då blev det ju, jag är tillbaka hela tiden. Och jag hade ju kommit till den situationen tack vare att jag levde ett visst liv. Så jag var tvungen att ändra det mönstret och gå in och leva
ett helt annat liv än det jag hade gjort, vilket är en svår process att ändra. Mm. Tack för att du kom hit och berättade. Jag kan väl säga till er där hemma, var med på vår Facebook och dela mer av erfarenheter om just det här med att gå in i väggen, utbrändhet, utmattningssyndrom. Det här begreppet har ju många namn.